Hejsan, nu är jag på väg hem från en träff som vi har haft med vårt team. Förut träffades vi varje torsdag, nu träffas vi, nu går ju en tunnel. Nu träffas vi kanske varannan torsdag eller lite, ja var tredje, var fjärde, beror lite på. Men då så brukar vi planera när vi ska åka iväg och vilka barn vi ska träffa. Kanske vi ska träffa dig och sådär, vad vi ska säga och spela och vilka låtar och repa och sådär. Det är kul, det är bra. Så nu är jag på väg hem och jag glömde jacka. Så det är lite kallt faktiskt. Men jag är hemma om en halvtimme. Det blir bra. Så ha en bra kväll. Kanske du sover. Kanske jag får säga ha en bra dag i så fall om du ser på dagen. Ja. Tjingling!